Vi är framme vid sen kväll, onsdagen faktiskt, när Widman och jag tänkte prata lite om lördag. Kanske känns lite konstigt, men så är det i alla fall. Ja, kör lite uppvärmning inför V75-omgången. Och mitt första drag i den första avdelningen blir på nummer 5, Start Rodde. Mycket för att Örjan Kihlström kör. Jag tror att Örjan Kihlström är en mycket lämplig kusk på nummer 5, Start Rodde, som ska smygas och spurta till slut. Det var så han vann när han vann för 3 starter sen på Halmstadtravet. Och ja, det får bli den taktiken idag med. Okej, är taktiken månne, spets och släppa? Det är ett möjligt scenario, men ryggar ska han gå i ända in på upploppet. Då spurtar han allra bäst och kan vinna ett sånt här lopp. Framme vid avdelning nummer 2 på V75. Och vet ni, Widman tror på Örjan igen. Jajamensan, han är ju en smygmästare. Och här har han ett mycket lämpligt objekt igen då, nummer 6, Centenary Thomas, som inte har vunnit lopp så här långt i karriären. Men bara 2 andra platser med mersmak på slutet. Hyggliga djur som har varit före också. Ja, Moonlight Kronos näst senast och Global Limousin, va? Ja. Obesegrad häst är också. Så att, det är ingenting han behöver skämmas. Han har varit slagen med mycket lite marginal, i alla fall senast då. Så hur går det till? Ja, han smyger med igen och den här hästen har ju mycket fart och kunnande i sig, och det är väl nog bara mer en tillfällighet att han inte har fått vinna ännu. Jag tror det är dags nu på lördag och ja, det är inte så mycket sträckat, så det är ett mycket roligt häst att ha med. Bakom Widman och mig kommer den slutgiltiga vinnaren av Elitloppet att få stå. Och det finns en friplåt till Elitloppet att hämta till vinnaren av avdelning nummer 3. Jajamensan, gulddivisionens final då under den här meetingen. Och det är ett 600 meters lopp, det är positionerna som kommer att avgöra. Det finns 3 kandidater för mig, 1 Digfordollars, 4 Standpoint och 10 Global Glide. Och det är fördel 1 Digfordollars, så att det är mitt förslag till vinnare. Jag tror att Jim Oskarsson håller upp ledningen och kör i spets den här gången. Och det pallar han. Det pallar han. Det gäller att han kan hålla ut med 3 latitud som är väldigt snabb från start. Men det är 1609 meter, är alltid värt att tänka på. Svängen kommer snabbare och nu har han startat lite grann dig på dollars. Då är han nog lite mer avspänd från början och går säkert att ladda lite mer. Det är också sådana faktor som jag har tagit med i min bedömning att han ska nå ledningen. Och därifrån så är det klart. Ja, men han vill ju inte vara med i Elitloppet även om han vinner det här. Det har ju deklarerat, så att biljetten i sådana fall blir ju outnyttjad. Men Stenby kommer ju att stå här i vinnarcirkeln om nu Oskarsson vinner med biljetten i hand. Mm. Tror du verkligen att han säger nej då? Ja, det blir spännande. Vi hoppas att han vinner på lördag, så får vi svaret. Ja, Per Skoglund har fått lite annat att göra, så att vi tar hand om den fjärde avdelningen här själva. Det är ett lärlingslopp, storlopp och öppet lopp med 1600 meter och bilstart. Här gäller det att hitta positioner direkt. Det tror jag nummer 1 Gannyline gör. Men mycket snabb ut. Inte helt omöjligt att det kan bli ledningen till och med. Men åtminstone ryggledaren. Och därifrån tycker jag att hästen är mycket farlig. Formen är på uppåtgående. Så att det blir mitt förslag här i den fjärde avdelningen, lärlingsloppet 1 Gannyline. Avdelning 5 då, vad säger du om den? Avdelning 5 är ju inte helt lättlös kanske, men jag tror nummer 5, Campari Akema, kommer snuva nummer 1, I saw you, på ledningen. Och så bra som Campari Akema varit i de sista starterna, så tror jag att det räcker till vinst också. Alltså det man bör veta om hästen, det var ju att 2 stentuffa lopp senast. Verkligen, första då, eller framförallt finalen kom jag ihåg när han gick utvändigt i dödens, utvändigt om en bra häst och vinn allt är kul. Ja, precis, exakt, och 13-0 i den positionen, det imponerar på mig stort. Och han är så snabb så att jag tror att han kan blåsa till ledningen här. Och ja, då är det ett vinstdrag. Vi kliver rakt in på dagens dubbel. Och Widman säger så här: mycket fint bronsdivisionslopp, många bra hästar med. En häst som jag gillar lite extra mycket, nummer 2 Novell Pelle, som jag tycker oftast gör bra lopp. Man har fått ett jättebra utgångsläge den här gången med andra spår, och då tror jag att det kan lösa sig till slut. Jaha, är du övertygad eller tar du dem bara för att du gillar dem? Nej, jag tror det blir lite körning mellan en del hästar. Och vilka då? Victor Bris lär ju tills utmana, och så hoppas jag att även Black Gold brukar sända iväg lite grann. Och kan hålla uppe tempot. Det är sånt som gynnar Novell Pelle, som också är rätt så snabb ut i och för sig. Men jag tror inte man väljer att köra ledningen om det blir lite körning. Det låter som Novell Pelle i rygg på de här 2 som hårdrar. Ja, det är ett önskescenario i mina tankar i alla fall inför det här loppet. Svårt att bli riktigt accepterad den här Novell Pelle. Ja, verkligen. Men som sagt, nu barfota runt om senast och första gången. Det funkade bra. Jag hoppas det blir likadant på lördag, och då kan det vara en skräll.
Då har vi bara en avdelning kvar att lösa. Och det kanske inte är det lättaste. Ja, så svårt är det inte. Jag tror det blir nummer två Iceland som bara vinner. Jag visste att du skulle ta det. Du gillar den här, va? Ja, jag gillar den här verkligen. Och jag tycker han har utvecklats i vinter. Så att utav den anledningen med också att han tar ledningen här helt enkelt. Och jag tror inte Björn Goop vågar köra lika hårt ytterligare en gång med Bob Hope. Alltså det kostar så mycket att köra så en gång som man gjorde senast. Och man kan inte göra den utmaningen ytterligare en gång. Då kan man förstöra hästen för gott. Så att därför tror jag det blir två Iceland i ledningen och spets och slut där. Och även om man får sig en riktig bröstvärmare från början så verkar det som att han står pall för det också. Absolut. Inom rimliga gränser så behärskar han det här i alla fall. Då sa Widman. Då säger vi tack för nu. Och ja, du ska hit på lördag, jag ska hit på lördag, Bullen ska hit på lördag. Och så hoppas vi att ni inleder själva Elitloppsveckan också med att komma hit nu på lördag. För vilka race det är. Mycket fint och bättre ska det bli.